På första terminen måste de lära sig namnen på alla växter. Han är själv noga övervakad och hävdar att han inte kommer att delta i några fler direktaktioner. Men han fortsätter uppmuntra andra miljöaktivister att göra det. Det värsta som kan hända är att man hamnar i fängelse. Och när man väl kommer över rädslan för det kan det stoppa. There's this kind of amazing sense where you hit this point where you say